Hejsan! Vi ska prata om partikelverb och vi fortsätter med vår serie och vi har kommit till verbet ställa. Jag har en kaffekopp, jag kan ställa den på bordet. Alltså det betyder ställa. Men vi kan ändra betydelsen genom att sätta till olika verbpartiklar. Ställa in, ställa om, ställa ut, ställa till och några andra. Jag tror jag har 8 olika partikelverb med verbet ställa. Det finns förklaringar till varje partikelverb. Jag ger er exempelmeningar. Jag kommer också berätta vilka partikelverb är vardagliga och vilka är speciella som vi inte använder så ofta eller bara i speciella situationer. I slutet har vi ett test. Så titta färdigt, titta på lektionen, filmen och i slutet så kan du testa dig och se hur mycket du har lärt dig. Glöm inte att det nu finns undertexter till mina filmer på svenska och på många andra språk. Om ni saknar en undertext på något speciellt språk, skriv det i kommentaren. Gilla, kommentera, prenumerera, allt hjälper min kanal så att jag kan göra fler filmer till er. Vad är ett partikelverb? Jag förklarar det tydligare och med exempel i min första film och jag lägger ett litet bokmärke som ni kan klicka på längst uppe här i fältet. Jag kommer också gå igenom lite hur ordföljden är när man använder partikelverb. Vårt första partikelverb är ställa till. Och ställa till betyder att man orsakar eller man skapar oreda, man skapar problem. Att ställa till med saker, ställa till med problem. Och vår exempelmening är: varför måste du alltid ställa till det för dig själv? Så tänk på att vi måste betona partikeln, alltså ställa till det för dig själv. Förra året tappade du bort dina hemnycklar 4 gånger och nu har du backat in i grannens bil för andra gången. Det är ju att man ställer till det för sig själv. Man får problem hela tiden. Brukar du ställa till med problem för dig själv eller för andra? Jag brukar ibland ställa till det för mig själv genom olika saker. Nästa partikelverb är ställa upp. Och ställa upp, det har 2 betydelser. Okej? Nummer 1, det betyder delta, att vara med. Det har inte med bilden att göra. Bilden visar ställa upp, att vara ett moraliskt stöd. Att trösta någon när den här personen har det svårt. Så första, det kan betyda delta, vara med. Till exempel här har vi tänkte ställa upp i en matlagningstävling. Man ställer upp i oftast en tävling. Nummer 2, exempel. Min pappa dog förra året och min mamma är fortfarande väldigt ledsen. Jag försöker ställa upp för henne så mycket jag kan genom att bjuda hem henne till oss, alltså hem till min familj, så att hon inte känner sig så ensam. Och nu, detta är fantasi, min pappa lever, tack och lov, och jag hoppas att han gör det. Så detta är bara ett exempel på en mening där jag ställer upp för min mamma
Det betyder att jag är ett moraliskt stöd. Och ställa upp kan man göra också i en tävling. Ställa sig in betyder här att man smickrar eller man fjäskar för någon för att få fördelar. Och jag kunde inte låta bli att ta en bild av det Erdogan som är Turkiets president. Och vi har ju också vår statsminister Ulf Kristersson som har försökt ställa sig in hos Turkiet då och för att Turkiet ska säga ja till att Sverige kan gå med i NATO. Så Sverige har ju försökt att smickra och fjäska för Turkiet så att Turkiet kan säga okej, ni får vara med, gå med, det är också partikelverb, vara med, gå med i NATO. Vi har en exempelmening. Min granne försöker ställa sig in hos mig med små presenter. Han vill nog att jag ska passa hans hund senare i sommar när han tänker resa på semester. Och nu har jag felstavat semester också. Det ska vara såklart semester, ett E. Så det är lite stavfel som kommer in. Det är oftast för att jag har så stressat och jag spelar in på lunchpauserna på jobbet. Så jag hoppas att ni har överseende med att det kan smyga sig in några stavfel ibland. Ja, vi går vidare. Vi har kommit till ställa in. Och där finns också 2 betydelser. Nummer 1, man ställer in en lektion, man ställer in ett möte, en konsert, en date. Det betyder att man lägger ner, man utför inte den här lektionen. Man kan också ställa in och på bilden så ser ni en man som ställer in höjden på sin nya stol. Man kan ställa in paraboler, temperatur på AC:n, alarm, volym, ljusstyrka och så vidare. Så exempelmening 1. Läraren måste ställa in eftermiddagens lektion eftersom han är sjuk. Ställa in, alltså det blir ingen lektion. Nästa exempel, att mannen ställde in sin nya kontorstol på bilden här. Eller, vi ställde in parabolen efter stormen. Så det var en storm, det blåste, parabolen ändrade sig och nu måste vi ställa in den så att den är perfekt. Så att vi kan få våra tv-kanaler. Jag tänker, vem har parabol egentligen nu? Det är väl inte så många, men jag tror säkert många vet vad en parabol är för någonting. Det är den här antennen som man har för att kunna få in olika tv-kanaler. Skriv i kommentarerna om ni har en parabol. Se om det finns några. Nästa partikelverb, att det är att man ska ställa in sig på något. Att ställa in sig på något, det betyder att man måste förbereda sig för något. Exempel. Du måste ställa in dig på att det blir svårt på det nya jobbet innan du har lärt dig allt. Okej? Du måste förbereda dig. Du ska börja ett nytt jobb. Du kan inte alla saker. Så du måste ställa in dig på att det blir svårt. Det kommer gå lite långsamt första tiden. Men sen kommer det gå jättebra när du har lärt dig allt. Så du måste förbereda dig på detta. Om vi går vidare till nästa. Ska vi se. Vi har också en annan exempelmening här. Vi får ställa in oss på kallare klimat om vi flyttar till Sverige. Så om man kommer från ett land där det är mycket varmt, då måste man förbereda sig. Kanske köpa en jacka, vantar, mössa om man vill flytta till Sverige. Så att man inte fryser när man kommer fram. Nästa partikelverb är att ställa om. Det betyder här att man ändrar, man justerar till ett nytt läge.
Och vi får då substantivet en omställning. Om man ställer om så blir det en omställning. Substantiv. Verb, partikelverb, ställa om. Substantiv, en omställning. Och här har jag ett exempel på ett företag. Och då står det nu när det är populärt att ta hand om miljön. Ta hand om, det är också ett partikelverb, du vet. Ta hand om, sköta, vara rädd om, hjälpa. Så måste företaget ställa om till en mer miljövänlig produktion. Just nu kanske företaget producerar något, en produkt, och det är mycket dåligt för miljön. Så nu måste företaget ställa om produktionen, tänka om till ett nytt läge där produktionen är mer miljövänlig. Snäll mot miljön kan man säga. Ställa ut kan vi göra till en utställning, och när man ställer ut någonting då är det att man visar upp något man har skapat för andra. En utställning av konst som ni ser på bilden. Det kan vara konst, tavlor, skulpturer, något man har gjort som man vill visa för andra. På fredag eftermiddag är skolan öppen för alla föräldrar. Barnen har bland annat ställt ut många fina teckningar som de har målat under bildlektionerna. Så här vill barnen visa, skolan vill visa alla fina bilder och teckningar, och då ställer man ut dem. Kanske i korridorerna så att föräldrarna kan se alla fina teckningar. Okej, vi har kommit till vanliga vardagliga och lite mer ovanliga som är i speciella situationer. Så vi har då ställa in, som är då när man tar en lektion, till exempel man ställer in ett möte eller man ställer in en lektion. Det betyder att man inte genomför lektionen. Ställa upp när man då deltar. Man deltar i en tävling, man ställer upp i en tävling. Och också nummer 2, ställa upp som moraliskt stöd. Att man hjälper någon som är ledsen, olycklig, bekymrad, som ett stöd. Vi har också, använder ofta ställa till, man ställer till med problem, man ställer till med oreda. Det är ganska vanligt. Ovanliga eller speciella, det kan vara att man ställer in sig på något. Alltså man ställer in sig på en förändring, att något kommer förändras. Man behöver ställa om från ett läge till ett annat. Företaget måste ställa om. De kanske producerar kaffekoppar av keramik, men nu är det väldigt modernt med kaffekoppar av glas, så då måste de ställa om produktionen och producera kaffekoppar av glas istället. Ställa in, det här med ställa in parabolen. Okej, detta skulle också faktiskt kunna vara på ganska vanligt att man ställer in ljusstyrkan på skärmen på mobilen, eller man ställer in höjden på stolen till exempel. Och sen har vi också ställa ut, som det är det här när man visar något man har gjort, ställa ut tavlor eller konst. Okej, vi har kommit till testet här. Så vi går igenom jag läser de här exempelmeningarna, och när ni har sett alla, jag tror det är 9, så pausar ni filmen och skriver rätt. Skriv hela meningarna med rätt partikelverb, för då tränar ni också stavning och ordföljd. Att det skulle bli en tuff match. Laget de skulle spela mot låg 1 i serien. Så det skulle bli en tuff match. Nummer 2. Kvinnan var tvungen att mötet med banken eftersom hon blev sjuk. Okej, inget möte. Det blev inte av mötet. Vad ska det vara för
partikelverb. Nummer 3. Ungdomarna med en massa problem i bostadskvarteret. De smäller raketer och bränner ner bilar. Massa problem. Okej? Nummer 4. Vet du vilka artister som ska i årets Melodifestival? Och artister, Melodifestival, det är ju en tävling. Och vad är det då när man ska vara med i en tävling? Vilket partikelverb passar då? Nummer 5. Konstnären alltid sina tavlor i Stockholm. En konstnär är ju en person som gör konst, alltså målar eller gör skulpturer eller designar möbler till exempel. Nummer 6. Min kompis går igenom en tuff skilsmässa just nu, så jag vill för honom genom att ringa till honom och föreslå saker vi kan göra tillsammans. Okej. Hjälpa någon och vara ett stöd. Vilket passar. Nummer 7. Min arbetskollega hos chefen, hon ger honom komplimanger. Alltså en komplimang, det betyder att man säger: åh vad du är fin idag, åh vilken snygg tröja du har, åh. Man säger snälla saker. Och sen hämtar hon kaffe åt honom flera gånger om dagen. Nummer 8. Erik förlorade jobbet förra månaden, så nu måste vi att bara leva på en lön. Så det är en Erik och hans fru. Erik förlorar jobbet. Han blir arbetslös. Så nu är det en ny förändring. Och nummer 9. Ingen köper sugrör. Ni vet sugrör, det är såna här man sticker ner och så kan man suga upp Coca-Cola till exempel på McDonalds. Så ingen köper sugrör av plast längre. Så företaget måste sin produktion till sugrör av papper. De måste ändra sin produktion till sugrör av papper istället för plast. Pausa videon, skriv meningarna med rätt partikelverb. Tänk också på att verbet måste vara i rätt form. Alltså om det är infinitiv eller preteritum eller perfekt. Okej. Har ni skrivit testet nu, då tittar vi på rätt svar tillsammans. Här kommer rätt svar. Nummer 1. Hon ställde in sig på att det skulle bli en tuff match. Laget de skulle spela mot låg 1 i serien. Så hon visste att det här kommer bli väldigt svår match. Vi måste kämpa. Så hon ställer in sig på något, att det kommer bli svårt och tufft. Nummer 2. Kvinnan var tvungen att ställa in mötet med banken eftersom hon blev sjuk. Så hon ställde in mötet. Nummer 3. Ungdomarna ställer till med en massa problem i kvarteret. De smäller raketer och bränner ner bilar. Det är att de ställer till med problem. Nummer 4. Vet du vilka artister som ska ställa upp i årets Melodifestival? Vilka artister som ska delta? Konstnären ställer alltid ut sina tavlor i Stockholm. Ställer ut. Nummer 6. Min kompis går igenom en tuff skilsmässa just nu, så jag vill ställa upp för honom genom att ringa till honom och föreslå saker vi kan göra tillsammans. Jag vill ställa upp för honom, jag vill hjälpa honom, jag vill vara ett moraliskt stöd nu när han är ledsen och nere och deprimerad. Nummer 7. Min arbetskollega ställer sig in hos chefen. Man ställer sig in genom att ge komplimanger och hämta kaffe. Och hon är snäll för hon kanske vill ha högre lön eller ett bättre jobb.
en högre position inom företaget. Nummer 8. Erik förlorade jobbet förra månaden, så nu måste vi ställa in oss på att bara leva på en lön. Alltså en förändring. Vi kommer att få lära oss att leva på mindre pengar nu. Det blir en svår tid. Och sista. Ingen köper sugrör av plast längre, så företaget måste ställa om sin produktion till sugrör av papper nu istället för plast. Hoppas ni lärde er någonting. Klicka på like-knappen, skriv något trevligt, ta hand om er, så ses vi i nästa lektion. Ciao!